Välkomna! Har du någon gång funderat på hur det kommer sig att ett fenomen som kanske har funnits i flera år helt plötsligt blir en jättestor nyhet? Ett socialt problem som alla pratar om. Idag ska vi göra just det. Vi öppnar den sociologiska verktygslådan för att se exakt hur det här går till. Och vi kan ta ett klockrent exempel. Lustgas. Användningen är ju knappast ny, men helt plötsligt är den överallt. I nyheterna, i politiska debatter, ja, på alla släppar. Så hur gick det från att vara något som få kände till att bli en av de hetaste samhällsfrågorna? Det är precis den gåtan vi ska försöka knäcka idag. Och det här visar ju verkligen på skiftet. För bara några år sedan, ett ganska obemärkt fenomen, trots att det fanns där, idag stämplat som ett socialt problem. Just den här dramatiska förändringen i hur vi ser på saken, det är precis den typen av grej som sociologer älskar att nysta i. För att verkligen förstå det här, då räcker det ju inte med bara att ha en åsikt. Nej, vi behöver analytiska verktyg. Tänk på det som en verktygslåda för tanken. Varje verktyg hjälper oss att se problemet från en helt ny och unik vinkel. Okej, så. Det första verktyget i lådan, det tvingar oss att ställa en riktigt grundläggande fråga. Är ett socialt problem något som objektivt existerar där ute i verkligheten? Eller är det någonting vi tillsammans skapar genom att prata om det på ett visst sätt? Först ut har vi realismen. En realist skulle säga att sociala problem är ungefär som stenar på en strand. De finns där på riktigt, de går att upptäcka, att mäta med statistik och deras skador är konkreta fakta oavsett om vi pratar om dem eller inte. Men en konstruktivist ser på det här helt annorlunda. Här är ett socialt problem inte en sten utan snarare en berättelse. Något blir ett problem först när tillräckligt många inflytelserika personer, du vet politiker, experter, journalister, börjar peka på det och definiera det som ett problem. Verkligheten, den skapas alltså socialt. Och det som är så himla intressant är ju hur de här två perspektiven leder till helt olika frågor. Realisten, den vill ju ha mätbara fakta, hur många skadas. Konstruktivisten däremot, den fokuserar på själva processen. Vem var det som började kalla det här för ett problem? Och varför just nu? Okej, dags för nästa verktygspar i lådan. Nu zoomar vi in på individen och frågar oss hur mycket av det vi gör är ett resultat av våra egna fria val och hur mycket styrs egentligen av krafter som ligger utanför vår kontroll. Här har vi alltså två motpoler. Å ena sidan aktörsperspektivet. Det är idén om den fria viljan, där varje individ gör ett medvetet val. Att använda lustgas är alltså ett personligt beslut. Å andra sidan har vi strukturperspektivet. Det är tanken att våra val i själva verket formas och begränsas av krafter i samhället runt omkring oss. Men vad menar vi då med strukturer? Jo, det handlar om de här ofta osynliga mönstren och krafterna i samhället. Allt från grupptryck och hur lätt det är att få tag på något till mycket större saker som fattigdom, normer i ett prestationssamhälle eller till och med maktstrukturer som bygger på klass eller kön. Det här citatet sammanfattar strukturperspektivet så himla bra. Det menar alltså att vi ofta tror att vi väljer fritt, men i själva verket styrs våra val av förutsättningar och sociala sammanhang som vi inte själva har skapat. Och att förstå det här är helt avgörande. För om vi ser ett problem som ett resultat av individens fria val, ja då kanske lösningen är att informera eller straffa. Men om vi ser det som ett resultat av strukturer, då måste vi ju titta på helt andra saker, som att förbättra livsvillkor eller reglera tillgängligheten. Okej, sista verktygsparet. Nu zoomar vi ut och tittar på hela samhället. Ser vi samhället som en harmonisk helhet som strävar efter balans eller ser vi det mer som en arena för ständig kamp mellan olika grupper? Konsensusperspektivet, det liknar samhället vid en kropp, en organism. Alla delar, familjen, skolan och arbetslivet, förväntas samarbeta för att helheten ska fungera. Sociala problem som till exempel missbruk ses då som en slags sjukdom eller en avvikelse som stör den här balansen. Konfliktperspektivet å andra sidan ser samhället mer som en boxningsring. Här pågår en ständig kamp om makt och resurser mellan olika grupper, säg mellan rika och fattiga eller mellan olika generationer. Sociala problem är då inte en störning utan ett symptom på den här grundläggande ojämlikheten. Okej, tillbaka till vårt exempel. Ur ett konsensusperspektiv är lustgasanvändning ett normbrott som hotar den sociala ordningen. Men ur ett konfliktperspektiv, då kan man se det som en kamp mellan ungdomars frihet och myndigheternas kontroll.
eller en konflikt mellan de som tjänar pengar på att sälja och de som vill skydda folkhälsan. Helt olika förklaringar. En riktig klassiker inom konsensusperspektivet är Robert Mertons modell. Den visar hur samhället själv kan skapa problem. När det uppstår ett glapp mellan de kulturella målen, som att bli framgångsrik, och de medel som finns för att nå dit, då kan det leda till avvikande beteenden. Till exempel att man drar sig undan genom missbruk, det som kallas retreatism. Så där ja, nu har vi 3 fantastiska verktygspar. Men hur 17 får vi ihop allt det här till en helhetsbild? Jo, det är här idén om olika analysnivåer kommer in i bilden. Hela poängen är att en enda förklaring nästan aldrig räcker. För att på riktigt förstå ett komplext socialt problem, då måste vi kunna röra oss mellan olika perspektiv och analysera det på flera nivåer samtidigt. Den här modellen visar precis hur vi kan göra det. Tänk att vi zoomar in och ut. Vi kan börja på mikronivån, alltså närmast individen, sen röra oss ut till mesonivån med grupper och organisationer och till sist hela vägen ut till makronivån som omfattar hela samhällsstrukturen. Så, om vi applicerar det här på vårt lustgasexempel så ser vi plötsligt hur allt hänger ihop. Orsakerna finns på alla nivåer samtidigt, från den enskilda individens nyfikenhet på mikronivå till grupptryck och media på mesonivå och hela vägen till samhällets prestationsnormer på makronivå. Sen är ingen av de här nivåerna är fel, men ingen av dem ger hela sanningen på egen hand. Om vi bara försöker förstå lustgasanvändning genom att titta på individens nyfikenhet, då missar vi helt vilken roll grupptryck eller social utsatthet spelar. Så den absolut viktigaste poängen är den här. Komplexa sociala problem har komplexa orsaker. Och genom att använda hela den sociologiska verktygslådan, då kan vi undvika de enkla svaren och istället se den rika, mångfacetterade bild som faktiskt ligger bakom.